Hon Hon är är en en trogen trogen tittare. tittare. Ja, det är hon. Så ja, hejsan hejsan allesammans och välkomna tillbaka till Minecraft Lost Online på Realmen med mig på 01 och med Klangens. Klangens. Eller Raspan. Eller Raspan. Klangens eller Raspan. Han som höll i Realmen, men den tog slut. Ja, så nu håller så ja, Lasers Realmen. Ja, det var ju att Realmen skulle egentligen hålla i 30 dagar, men jag fick bara 14 dagar trial och Lasers Realmen. Nu 30 dagar. Wow, sådana skott avfyrande mot Klangen. Ja, ja. Det är bara för att Klangen är som cookie-klang. Ja, men jag... Eller nu har en Diamond Grinder-klang istället. Ja, jag hittar inga gyngel så jag kan ta tag i några... Har du sökt överallt? Jag har varit 3000 block ut och 3 utav 4 hål. Ja, men då är det sista hålet som är det. Men det är liksom vattnet åt det hålet. Då är det bara att ta en båt och köra. Det ska vara ett mission. Hitta kakobins till klang. Det tycker jag. Låter bra. Fast då kan jag inte sälja dem från jäkla massa par. Nej, men den servern kommer väl komma upp, så där kanske blir säsong 3 på den sen när den här realmen dör. Ja, Linus han snackar lite innan när vi spelar. Innan du började spela minigolf. Han kanske, om han börjar spela Minecraft mycket igen. Så funderar han kanske på att köpa Realm. För det är egentligen jävligt smart. Det är faktiskt jävligt smart. För det är liksom, servern är uppe 24-7. Jag tror det är 11 personer som kan vinna på det samtidigt. Och menar, annars är det väl bara så att vi får pitcha med lite pengar till handeln och sånt när man är i skolan. Ja, precis. Eller ja, precis. Om det skulle vara så. Så vi hjälper så att hålla den uppe. Ja, precis. För menar, jag tror det kostar 300 för ett år eller något sånt egentligen. Det är inte så farligt, jag trodde det var mycket dyrare. Jag tror inte det är så mycket dyrare egentligen, men det är något i den stilen. Jag menar, på ett år hinner det blir jävligt mycket spelande också. Ja, precis. Kan vi kolla ut det sen? Kan vi göra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Den skulle landa där, ja. Vad gör du just nu? Jag minar just nu. Jag har petit att jag måste ha 7 blocks mellan mina torches. Oj. För annars så blir det för mörkt när man spelar in. Och jävlar, där kommer in en liten gruva. Jag har laddat ner shaders. Så det är typ alltid mörkt, så jag sätter väldigt ofta torches. När jag var borta använde jag fem stacks torches. Ja, det är det jag under hela min offline-serie och säsong 1 så använde jag så jävla lite torches, för jag använde typ allt mitt kol till att bränna saker. Men det jag älskar med shaders, om du håller torchen så kommer det ljus. Sånt är sexigt. Det är riktigt nice. Så du slipper sätta ut torchen om du bara ska springa i mörker och sånt. Men om du ska mina så är det lättare att sätta ut. Just det, på förra avsnittet om Dennis fanns då. Du menar din åsna? Ja. Jo, han fanns. Jag är rätt säker på det, för jag vet att jag har fått titta på din sån åsnepel. Shit. Fy fan vilken äcklig hurra. Zombie. Kom in. Sluta brinn. Snälla, fan. Jag kan följa med och hjälpa dig. Det kom en äcklig liten zombie och bara han skulle fan på mig. Han ville ta mig på röven. Jag såg det i hans ögon. Han var som pervers. Jag har mjutat min kommando. Så ja. Är det lava jag ser längst fram? Okej, det var bambu. Vilket tapp det kommer bli. Alla mina saker. Och det är okej, jag ser dem. Fan vad gött. De försvann inte. Fast det var lava precis där. Och där borta hamnade mina meloner.
om min gutt, min yxa är borta. Okej, när den ligger där. Eller om den var mitt svar i alla fall. Okej, så yxan gick till spillo. Det var lite synd. Wow, legit. Alltså jag har inte ens hittat en enda diamant. Du bara skjuter en diamant liksom på mig. Wow, klang. Lite sån för rik. Too rich to be true. Alla såg det nu. Klang har sånt varmt hjärta. Han bara kastar yxor på en som gjorde av diamanter. Inte. Vad händer nu? Jag har 62 plus 4 som jag hittade nyss, så det är wow, så riktigt rik, riktigt så riktigt rik. Oj, vänta, ja. Du hör ju mig. Oj, V34. Yes. Så det ska vara. Ja, så sen ja, sist så har jag ju grindat. Jag har ju blivit lite mer rik, så att säga. Alltså, det finns ett sånt skeleton saker också. Då var den död. Just det, jag skulle berätta om Dennis. Dennis, ja. Han har dött. Jag tittar in i din åsnepen bara, Dennis är inte där, men det finns höbalar, så klangen kanske inte rider med Dennis eller någonting. Så vart det? Jag slog nästan dig. Nej, jag var ute på typ 3000 blocks iväg. Så ramlade jag ner i ett hål. Så Dennis avled. Och så var det liksom 15 block ner dit. Alltså jag orkade liksom inte gräva, så jag avled honom ner i hålet. Du bara dödade Dennis. det var väldigt sorgligt faktiskt. Oh, fan vad rädd det blev, jag trodde det var lava. Nej. Du har guld här på... Väggen om du vill ha. Yes, kan jag definitivt vilja ha. Kan man göra sig en fin typ så här. Guldstolen var bättre än Tobias. Alltså just nu så har jag 60 guld i inventory. Ja, så eller så kan ju klang vara bättre än Tobias. Det funkar det också. Här är mer guld. Jag hörde en smäll. Det var en creeper. Alltså det där, det var fan avsnitt 1 dog jag av dubbla smällar med creepers. Det var fan inte kul. Nej. Jag hittade tre vines med guld här. Jag är fortfarande kvar här borta. Tar man det långsamt och trevligt. Jag springer igenom området. Den scenen har du också sådana fina saker. Alltså jag har ju liksom iron, jättenoga med metall. Jag är jävligt noga med det, för jag satsar på att ha min så IGD-chest. Oj, fuck. IGD-chest? Iron Gold Diamond. Jaha. Det ska vara en iron armor med 2 stycken iron picks, en iron helmet, 2 stycken iron swords, en iron chestplate, 2 stycken iron axe, en iron leggings, och sen så, oh, jävlar. Ja, sen iron boots och 2 iron shovels, och sen så 6 stycken stacks med irons, och sen samma sak med diamanterna, fast det är diamant då. Och guld också. Jag måste ha jävligt mycket av allting liksom för att kunna klara den kistan. Men alltså då har jag redan klarat iron. Ja, det har du sannoliken. Ja, men fy fan vad rädd det blev. Det har kommit block under fötterna. Där är guld. Fan, jag har ingen mått. Jag kan inte springa längre. Jaha. Ja, wow.
Du, alltså det där är mer mat än vi någonsin haft, bara så du vet. För jag har gått runt och käkat rutten, alltså rutten beef eller vad det heter, zombiekött. Du får lite till det, till det, till det, inte bara svälta. Alltså, ja, 22 beef, detta är så nu, fy fan klang. Alltså, nej, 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 ställ rakt, ställ rakt. Jag slickar dina skor här. Okej, okej. Ja, det är så, så har jag sett på film att man gör. Okej, okej. Nej, det är lugnt, nej, det är lugnt, det är lugnt. Det känns som det var lava på båda hållen. Ja, ja. Var kom vi ifrån egentligen? Typ mitten någonstans. Det är lugnt, jag har vattenhink. Det är typ vattenhink är typ det viktigaste att ha med sig. Här nere kom vi ifrån. Yes, yes. Jag tror jag har gruva ut här bort till höger och vänster också, som jag inte har utforskat särskilt mycket, tror jag inte. Eller kanske jag har ändå, ingen aning. Jag bara sprang igenom de där lite snabbt och bara satte ner torches. Jag har ändå sökt inte så mycket. Jag tror inte jag, jag tror jag kollat på något av hållen lite grann. Nej, nej. Sen vill man ju ha redemption på den gruvan man var i, alltså första där avsnittet, bara. För där lämnar jag hur jävla mycket iron som helst. Egentligen. Den där i början då när jag sprang ner till dig, typ när du hade en liten camp, fast ja. vi inte hittade. Mm. Eller till slut hittade vi det. Ja, jag sprang, vi hittade inte mitt camp. Nej. Här är lite redstone om du vill ha. Jag är på väg upp nu. Ja, okej, okay, men då tar jag det till dig. Tack. Cause I don't need. Jag har fått en egen kista till redstone liksom. Jag tänkte börja bygga järnvägar och sånt, för sånt är kul. Jag har ganska mycket av det mineshaft. Ja. Så det kan gå. Det kan gå. On my way up to Pontus. Nedanför lite redstone. Lite var det, ja. Det var fortune pick. Ja, lite redstone. Det ligger lite redstone nedanför. Ja. Bara typ så ett stack. Okej, jag ska veta varför det är lite. Vi ska hälsa på Francis också. Och Francisco och alla deras jävla barn. Ja. Okej, ta det tar sig in. Incest. Incest, familjefest. Ja, incest, Välkommen in. Ja, jag gissar på att jag ser precis den där fisken, precis den där elva. Öppna den. Ja. Lite redstone var det. Ja. För fråga, varför har du så redstone malm? Jag har silt pickaxe också. Någon gång hade jag med den innan jag hade min fortune. Så du har jävla rena grejer här. Så rik. Så du bara kan ha diamanter som smycken här på väggen. Ja. Kan jag öppna den kistan? Fy helvete vad grejer. Du la i mer. Ja, alltså jag har lite till inventory nu, så nu fortsätter att titta. Ja, är kistan fortfarande? Wow. Shit. Ja. Och så plus ett stack lappis. Alltså när man är så där snuskigt rik liksom, hur känns det? #grinding. Så herre jävlar. Det känns faktiskt ganska bra. Alltså 10 smaragder där också. Oh ja. Så det är från trading med villagers. Så du har hittat en village också? Jag har hittat fyra stycken. Varför? Vänta, de är långt borta som fan då, eller hur?
Nej, en är ganska nära, typ 500 block. Ja, men då bara liksom går vi dit, sen tar vi deras kvinnor hit och bara liksom så tvingar dem att jobba för oss liksom. Kan göra det med rails. Jag har rails här borta. Jag har inte många, jag har två stack. Har bara en fråga. Kan du visa mig denna byn eller tar det lång tid att ta sig dit? Alltså jag kan ju visa dig. Kan man springa dit? Kan jag det? Ja, men då gör vi det. För jag vill bara liksom se hur byn ser ut liksom. Ja. Kanske det, jag tar summerhome där borta eller något sånt trevligt typ. Jag vet, sånt. Sånt mysigt. Jag ska bara lägga in mina grejer. Ja, jag ska bara lägga lite smältning och så. En liten sak ska jag också göra. Så det ska inte hända något farligt då. Alltså. Det är inte typ så gift som jag ska förgifta hela byn med eller någonting. Nej, sånt gör inte jag. Sånt skulle aldrig Pontus. Det är hemska saker. Ja, ja. Ta ut dem, dra i den där och sen så upp och lägga i detta i min kista. Så, nu är jag redo att gå ut på äventyr. Hej Francis, hej Francisco, hej Francis barn och hej Franciscos barn. Ska vi sova innan vi går? Flytta. Jag kommer. Vill du sova i, Eva? Det är väl inga problem. Det är lugnt, jag har tagit med så egen sovsäck och allt. Det låter bra. Det finns monster i närheten, så kan inte sova. Nu jävlar ska ju fan bli så jihad här ute. Fan, finns ett monster. Alltså seriöst, var finns det ett monster? Det finns inte ett monster nära ditt hus. Kan man göra min källare? Monster i källaren? Nope, du kan inte sova nu, det finns ett monster i närheten. Nej, det var inte. Hur nära är närheten? Eller är det på ditt tak kanske? Nej men fuck, kan vi inte sova? Nej, är det inte på ditt tak heller? Vänta, Dennis gamla... Kanske ligger i något jänte creeperhål och gömmer sig eller något. Vem är den andra åsnan? Det är Linus. Äter den Linus? Nej, men det är Linus. Nej, jag skulle bara spela dum då. Där, jag hittade den även. Det är bra. Han tittar inte ens på oss. Det är det som var det sjuka. Han bara vände ryggen till. Jag kan inte. Can't touch this. Eller jag tror det var den i alla fall. Ja, man får ju hoppas. Ja, det var det, för nu ligger jag och sover med en pil i benet. Då kommer jag. Bara lighta upp lite. Jag trodde det var en... fan vad rädd jag blev. Jag trodde först mitt svärd var en zombie som gick in bredvid mig. Bara tittade över mig. Bara, oh shit, så bara kommer det löpande så över. Klang slurping that dricka. Va? Klang slurping that dricka. Yes, you know, Luca is good for you. Luca is good, yes. But Coca-Cola is even better. Där slår du mig. So, are you ready to run? Lär ut i Kexelitos hus också. Yes. Jag ska bara ta med mig lite spare items. Så det är, ja. Nu kan vi gå. Jag stängde dörren efter dig, för jag är duktig. Tackar. Och här har vi lilla Linus hus. Om det har visat sina. Ja, tror jag inte. Jag ska tjuvkika i det nu bara. För det. Alltså jag gillar vad han gjorde där. Men sen förstörde han fensposten. Jag fattar inte riktigt. Alltså vad ska fensposten? Är det fönster eller vad ska det vara? Ja. För det är... Alltså det är det, jag gillar inte riktigt hur han, om man ska ha fältposten så skulle han byggt inte vara stairs detta. Då skulle det vara ett vanliga blocks. För annars ser det ut som man bara kan putta liksom huset och så kommer det tippa av. Ja. Jag kanske ska stänga hans dörr också. Yes. Du kanske vet du det, det är en bit springa. Okej, då äter jag bara lite här. Så ses vi i villagen. Ja. Om inte något intressant händer på vägen.
precis, precis. Det är roligt att hemma när man ska fucking ta sig tillbaka också. Mm. Ja, det, det jag tar med mig lite sadlar och sånt ifall vita hästar. Sånt tar du också, men jag har sett, va? Sånt tar du också, då har massa saker har du. Jag hade liksom sex sadlar. Ja, en av de sadlarna har ju suttit på Dennis. Ja, tyvärr. Rip Dennis 2K16. Från juli 2016 till juli 2016. Obestämd datum, där är en crafting table. Ja, det är jag, det är jag. Du bara lägger lite såna här och där. Ja, jag har varit lite här och var. Eller vänta, den är bara på sig här. Och där ser man den ju. Den var en plains längre väg. Det här är en ny bild. Jag har inte sett dem byggda av sånt trä innan. Men de har gjort att de anpassas efter vilken bajon de är. Som att den är så tigerbajon med sån trä. Är det så? Fy fan vad beautiful. Yes. Ska man kliva in här och ett litet bord där inne, ja. Trevligt. Där inne var det ingenting, där var det tomt. Och iron. Fan, jag skulle ta med mig typ någonting så jag kunde trade. Skulle ta med mig rotten flesh, 85 flesh. Jag gillar det här och nya block som de har gjort, typ såhär, heter det? När för det är path. Man måste väl ha silk touch för att plocka det. Skulle du säga. Jag tycker tvärt men silk touch. Jävlar vad han vill ha grejer alltså. Liksom prästjävel. Ravin mitt i allt. Du, den höll jag på att hoppa ut i. Don't do that. You don't do them things. Ja, jag ser inte om de har addat här, om du kollar bakom mig. Ja, var ska jag kolla? Där? De har addat nysar, en grej. Det är rödbetor. Ja, jag vet inte vad man använder dem till. Jag har en del vid mitt hus. Don't jump. Nej, jag ska landa på den edgen då. Den, cobblestone edgen. Okej. Okay. Oh, fan, detta kommer att se jävla illa. Jag ska klara det. Okej. Oh, tack! Oh, tack gud. Fy fan! Det kunde gått så jävla illa. Klang redan. Det fanns vatten där nere dock. Jag höll på att hoppa steget längre, för landade ju på jordblocket, så hoppa en gång till. Och så fy fan vad det kunde gått illa. I'm at the right spot at the right time. Ja, tur det är så, annars hade jag fan varit död. Ja. Och det är iron där nere. Ja, just det här, varje också. Varje? You want a puppy? A puppy. Är du min puppy? Tyvärr så är inte med mig några bombs. Alltså, detta huset är ju sexigt, vill jag bara säga. Jag har renoverat mina bookshelves. Har du börjat recorda igen? Jag recordat i 24 minuter. Jaha, okej, du bara klipper sen. Jag klipper det i redigeringen sen alltså. Ja. I see. Inte för att det tog särskilt lång tid att ta sig hit. Nej, jag trodde det skulle ta länge. Nu gjorde jag en sån jävla madicken där alltså. Madicken? Bara hoppa från taket alltså. Du är psykopat. Du är självmordsbenägen. Har du blodet? Inte bra. Jag delar samma blod som Tobias.
Ja just det, ja just det. Det var, alltså första avsnittet var nu ett av de hemskaste avsnitten egentligen i Minecraft historia. Ja, ja. Och där bara kom du upp ur en källare va? Bara ploppa fram där, hej hej. Vad vill du? Du vill ha kött och kyckling. Synd, jag har inte tagit med mig lite grejer som jag kunde tradat med honom. Och vad är detta för ett ställe då? Jag tar min här, gör jag? Ja, det gör jag. Detta är typ de finaste ödelsen som har en sån här liten köttdisk, köttdisk. Ja, det är inte, det här är väl så Butcher's House eller något sånt? Ja, ja. Jag tycker bara det är lite så panik om man ska gå ut genom ytterdörren va? Wet, för jag hade fått lite ångest om jag skulle kliva ut ur denna varje dag alltså. Ja, jo. Man bara hoppas bara ner på deras sida. Jag bara känner att jag ska till kyrkan. Tja. Praise the Lord, I'm alive. Fan, stänger hans dörr också, annars kommer det komma in sådana zombies och sånt där. Och det vill man ju inte. Den är stängt, den är stängt. Stängde du den? Ja. Oh, vad du är duktig. Oh yeah. Oh yeah. Ska vi tillbaka eller? Ja, ska vi be oss igen? Nu vet vi var den ligger, var den ligger, så om vi kan vi göra en railway transport där. Ja. Så har man sin sommarvilla där borta. Ja, yeah, ja. Yeah. Och så har man sitt strandhus där borta. Ja, yeah, allt är helt perfekt att du. Jag tror detta var rätt håll väl. Ja, det är, ja det är. Är det varit nice att ha hästar, var hästar dock. Jag vill ha en häst. Jag vill ha en häst. Jag vill inte ha en åsna igen. Jag vill inte ha samma tragiska grej händer. Vad händer nu? Vad händer nu? Var är det? Jag hittar en gruva. Jaha. Nej, det var inte särskilt stor så jag går tillbaka. Åh, det var lava här också. Trevligt. Ja, ja. Fint och så. Fint och så. Alltså jag kommer få panik här för jag tror jag kommer ta livet av mig någonstans. Nej, jag inte så. Nej, jag inte så. Nej, men alltså det är av misstag då. Jag kommer inte göra det med vilja. Det kommer vara typ, oj, jag trillar ner i vattnet, sen fastnar jag under vattnet och så drunknar jag. Eller så kommer det vara typ, oj, ett får knuffar ner mig från en klippa, nu drunknar jag. Drunknar du genom att falla ner från klippan? Man vet aldrig. Det kan hända hemska saker. Du tror ingen damage av klippan. Nej, men jag trillar ner och så drunknar jag. Mm. Du står så här på toppen av världen och bara tittar ner i havet bara. Ja, nu kommer de bakom dem bara. Tja, tja. Blir de medvetslösa och drunknar. Så bara drunknar. Riktigt. Hashtag livet tufft. Hashtag drunkna som Pontus. Now jag pek. Ja, det var fan inte särskilt långt det ju. Det är nästan som jag kommer ihåg den vägen ju. Ja. Nej, vi måste kolla detta. Vi måste undersöka hans hål i marken här. Ja, det var bara vatten. Ja, det är massa vattenhål. Strategiskt placerade vatten. Mm. Fast han har failat här borta. Ja, jag tyckte jag märkte det. Är det liksom OCD-killing? Ja, men det är det. Han kunde gjort det helt rakt här. Men nej, han kunde bara byta ut lite typ jord ut här eller något sånt för att det är helt rakt. Men nej, han bara svängde in här lite fint. Ja, lite så OCD-killing. Uff, vad grejer han har. Jag ska bara upp och titta hans hus igen. Jag ska ge henne en procent. Den där får han av mig. Vadå för något? Granitblock. Uff, det är den. Jag fick gräva den för att ta mig upp ur en gruva. Ja, han vet att det är från mig också, för det är bara jag som har bytt med granit. Hela mitt hus är basically granit. Jag har lite granit i mina kistor. Ja, du har inte byggt ditt hus av granit. Ditt hus är byggt av sten och trä. Glas. Nej, men jag har också glas, men det är liksom quite obvious. Och Rasmus har byggt hit av cobblestone. Yes. Ja, då fick jag inte använda mina hästgrejer nu heller. Och han har redan gruva också, Rasmus. Ja. Han är väl snösfrö. Han är i Rumänien nu väl? Ja, det var något sånt. Alltså, shit.
Ja, Pontus, jag får börja med din grind nu, tycker jag. Ja, jag får ju börja grinda här snart. Oh my god, det är tre creepers där. Alltså, no me gusta. Oh, jag ska titta på Tobias och Tarbons hus också. Jag har återöppnat plats. Här är fortfarande en säng, så jag tror inte... Eller båda sängarna är fortfarande här. Ja, jag tror inte de har flyttat in. Deras farm är fullväxt också, det är... Det är nästan, som man borde ta, dem. Ja, fast det kan vara lite elakt det också. Fast de växer ju om man är inne. Tobbe, not a secret agent. Fan menar han med det? Jobb request box. Alltså vänta, va? Vad är detta? Skriv vad ni vill ha utfört. Börja på sida 2 och skriv. Har du otur så vad som skrivs i den här kan ses av andra. Men den som skriver kan vara anonym. Betalning krävs. Uppdrag 1. Tobbe B.S. ät bajs. Uppdrag 2. Inget. Uppdrag 3. Inget det heller. Namöva. Alltså what? Okej, så Tobbe arbetar nu som man höjer. Och jag har dirty worket. Vänta, som en klang, det lät väldigt, väldigt hemskt egentligen. Tobbe har blivit sån arbetare som man hyr för att jag har dirty worket. Kind of dirty. Vill du ha, alltså, procent? Tycker han är lite lågt i tak kanske? Ja, ja. Du får en procent till, om jag fick den nyss. Oh my god, en pilbåge. Så en pil också. Yeah. Alltså han de byggde ett helt hus här. Och de har en kista eller så, job request. Och sen en jävla massa tavlor. Ja, ja. Ska vi göra en sån här jätteuppdrag till honom? Så gör vi en jättedåligt betalt. Fast som är jättemycket fan. Som att han är fattig som fan. Alltså, ja, varför inte? Du får skriva så folk ser. Jag har fan ingen aning vad jag ska hitta på för uppdrag till Tobbe där, alltså. Vad kan vi behöva från han? Ja, det är något, stort. Något stort. Jag vet. Hämta två hästar. Med över 13 hjärtan. Det är nästan till omöjligt på hästar, eller ska vi göra något lite snällare kan man? Som man faktiskt klarar av. Ja, så du det. Sådär, uppdrag 2. Hämta två hästar med över 13 hjärtan. Betalning sker vid överlevning av hästarna. Klang och Pontus. Sägs. Sådär, kommer han bli jätteglad. Han kommer inte klara det. Nej. Det är skitjobbigt att hitta så mycket hjärtan. Det är lättare på åsnor. Nej, det är inga problem. Jag tog mig ut. Jag trodde inte ens att det fanns hästar med över 12 hjärtan. Nej, jag vet inte, Dennis hade liksom 13 hjärtan. They call me buddy, but you can call me anytime. Blir man nästan av med allt. Och då är en klocka och allt. Ja, det var första fancy grejen jag gjorde. Jag bara drog en klocka och bara slängde upp den på väggen. Och apropå, fy fan, just det, tack så mycket för att du sa det. Tack för att du sa klockaklang. Vad fan har jag allt mitt sånt shit? Jag har allt mitt sånt shit är har jag där. You being rich man. Yes. Så den shiten, den. Och sen ska man ha en sån där. Här nere, och sen ska man in i detta lilla rummet och så ska man ta dem
Så många sådana ska man ha. Nej, den indiska. Har du kycklinghamsen? Yes. I källaren. Oh, jag hittar dem. Jag hörde, alltså, ditt hus kommer inte ens med. Fy fan vad BS. Vadå för min karta, jag gjorde precis en karta så kommer inte ens ditt hus med. Du får gå runt och hitta det. Nej, alltså Klang, kartan är helt hel. Men ditt hus kommer inte med. Mitt hus är precis i toppen. Jag vill se. Nej, men. Så jag får en till karta. Kan du göra 8 kartor till? Och så sätter de olika områden. Hur menar du med 8? Alltså, hur menar du sätter de olika områden, menar jag? Oh, jävlar, men vad sa det var? Alltså man tar 8 kartor och så går du till slutet av den kartan. Och så där högerklickar du så du får en ny karta, en ny del av kartan. Men så tar man och sätter 9 stycken itemframes, så blir det som en stor karta. Jo, så kan vi göra. Så kan jag göra itemframes. Och sätta upp det. Var vill vi ha vår lilla map? Ska vi ha den på stranden? Minnetalen. Skulle vi bygga town center någonstans väl? Ja, jag tänkte så här. Istället för att missa alla slag. Istället för att bygga town center, så bygger vi typ ett ställe för nederportalen, och så har vi det samtidigt som town center. Jag trodde först vi skulle bygga townsend vid nederportalen, eftersom att den är typ byggd nästan mitt i så. Ja, precis. Ja, alltså precis. Vi bygger townsend, så i mitten har vi typ nederportalen. Bakom där är spindeln. Alltså jag hatar att man måste hålla in för att slå. För annars så... Du träffar fan nästan. Jävla quickscoper. Jag ser, så nu har jag karta på ditt hus där också. Yeah, now I'm happy. Alltså, vid Linus hus finns det bara en typ beige rektangel också. Och så massa vattenpluppar. Fy fan vad vackert, bara kolla. Oj. Bara som små prickar med vatten. Alltså mitt hus är väldigt nice, tycker jag. På kartan. Det gör det faktiskt. Jag glömde en sak som jag skulle ta med. Ska vi bara sätta den här så länge då? Åh, jag orkar inte. Enderman åt helvete. Oh shit, du räddade mitt liv. Du får en upplevelse. Vad skulle vi sätta upp nu? Akta. Alltså det är 2 gånger jag har sprängt av en creeper. Nej, min säng är borta. Jag sov just det, så... Nej, vad fan ska jag? Klang, ge mig koordinats nu. Minus 130. Sådär. Eller ska jag bara ditåt? Alltså fy fan vad äckligt.
Nej, förlåt. Nej, det är inga problem. Det var bara så äckligt att det kryp på och smyger upp. Ja, alltså jag såg det. Det var den jag skulle skjuta. Men så tepade en precis framför den. Så jag tittade på en och männen när jag skulle skjuta. Så blev den arg. Så jag hann ju inte skjuta creepen. Den bara blev så riktigt fan arg alltså. Ja, ja. I can see you in the distance. Där borta är mitt Do you see me jumping? Yes, I can see you jumping. Yes. Så det är min sån jihadkyckling som jag bara kastar iväg. Det har alla mina stufs. Jag har det stufsen. Jag har inte sett upp. Nej, det är flera hål där borta också. Ja, jag tog med lite djup. Bilda igen. Du har en kompass. Var? Här. Där nere har jag något också skit. Okej, jag har fått upp 30 dirt på de här hålen nu, så jag bara fyller igen. Ja. Så, nu har jag slut med dirt. You can get down, Okej. Okay. Yes. Ja, var skulle vi sätta dem? Jag tänkte på de här fence-posen här. Jaha, du menar där? Ja, där ja! Eller jaha, du menar där? Eller vad? Ja, här så länge jag tänkte vara. Ah, okay. Om det går för sig. Ja, då behöver vi två stycken sådana, så... Två stycken var? Ja, tre sådana. Nu är det bara vilken ska vara botten då? Ska det vara den första där på mitt, Tobias och Rasmus hus eller? Botten. Ja, eller så är den i mitten. Kan också. För då annars blir din centern liksom. Så får vi ha något annat där över också, för det är en sin, ja. Ja, om du vill kan jag ta alla kartor så kan jag springa och... Vänta då. Där har du de två. Det är... Gjorde du fler? Nej, jag har en tom också. Please. Thank you. Jag springer utanför denna. Försökte du på den, Francis? Fly där, va? Lilla lider. Alltså, osikt litet lider, Francis, barn är. Vettiga lider. Bara hoppade, flydde ut genom dörren och fucking gömde sig i mitt hus. Nu glömde jag en frame. Så gott måste jag ha en frame till. Hur är det man gör? Det är 8 stycken papper runt en kompass. Och hur gör man en kompass? 4 iron och sen så en redstone i mitten. Så det är som plupp vänster, plupp överst, plupp höger, plupp i mitten med iron och sen så redstone i mitten. Ja. Då kan jag göra det. Jag är liksom... Du har jävlar i det mycket. Jag har materialen till det. Fem stycken. Sådär. Och sen behöver jag Det tror jag inte jag har så mycket. Jag håller på att odla här nere, men det tar tid. Ja. Nu är klockan 11. Ska bara spela in i 43 minuter. Jag ska nu bara runda av detta avsnittet här i alla fall. Yes. Mm. Ska man bara in i den där och sen så den är det. Ja, där så. Jättefint. Så ja. Tack så mycket för att ni har tittat på detta avsnittet av Låt oss spela Minecraft Online, co-op på Realmen. Så ses vi igen i nästa avsnitt av vad jag gör. Hej då! Hej då!